skämta och tuta. Direktör Arnberg sover. Ja, men frun, det är väl inte jag som tutar. Nej, men se åt dem som tutar att sluta tuta. Ja, ja, ja. Men är det ni som tutar? Sluta tuta, hallå. Ja. Sluta, när tutar. Tänk om det är Glenn Anders. Frun. Men han ska inte komma så här dags. Frun. Ja, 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 det var från Höganäs taxi. Ja. Och chauffören, han sa att han körde direktör Arnberg hem i natt. Jaha. Och att direktören glömde den här BH:n i bilen. En BH? Jaha. Och så sa chauffören att det var nog inte direktörns BH utan den unga damen som åkte med. Den unga damen? Jaha. Och så sa chauffören att frun ska inte fatta några fula misstankar för det var nog hans dotter. Hans dotter? Han har ingen dotter, inte vad jag vet i alla fall. Vad sa frun? Nej, det var ingenting. Ja, för att han kallade henne hela tiden lilla stympan och klappade henne på låret. På låret? Tyst, direktören sover ju. Det är minsann slut på viskandet här. Det här ska minsann få äta upp. Där smalde till i korsetten. Sicken minimal BH. Kan den verkligen göra någon nytta? God morgon, min lilla solstråle. God morgon. Ja, förlåt att du fått vänta med frukosten. Men nu är jag hungrig som en varg. Och hur hade du det igår då? Ja, det var alldeles utmärkt, tack. Och vem var du tillsammans med? Har jag inte sagt det? Nej. Nej, det var ju hon, ja du vet vad hon heter, du vet hon Rydberg. Jaha. Ja, gamla fru Rydberg. Jaha. Ja, du vet, från grossistfirman Rydberg och Rydberg. Ja. Ja, precis, förstår du. Nej, men god morgon, Kajsa. Nej. Oj. Jaså, du var tillsammans med gamla fru Rydberg. Du. Ja, just. Hur är hon egentligen? Ja, hon är charmerande och rolig, fast lite gammal. Ja. Jag hade tänkt ta med henne hem här, men hon har ju så fruktansvärt svårt för trapporna här. Jag vet, det är inte lätt i hennes ålder. Hon är ju snart över 80, tanten. 80? Ja. Ha, men det hindrar henne inte att vara ute med dig till klockan 4 på morgonen. Ja, det är beundransvärt. Nej, hon är en fantastisk Rydberg. Verkligen kolossalt ungdomlig. Man skulle kunna säga ett riktigt spänst fenomen faktiskt. Ja. Så jag tyckte du sa att hon var gammal och skröplig. På dagen, ja. Men på natten, förstår du, då är hon inte att känna igen. Jag tror att klockan var, ska vi se vad klockan var. Ja, det var nog strax över 3, förstår du. Då började hon började hoppa, dansa och skutta och sjunga snapsvisor med personalen. Men då ringde jag efter en taxi och så släppte jag av henne vid hotellet och så åkte jag hem. Att du är väl för galen, direktörn, och bara Turbojet från 37. Nej. Metropolitan, vi tjafs. Vad var vi här nu då? Taxin. Ja, just det, taxin, ja, precis. Just det. Taxin, Julie Lille. Är det inte lite konstigt att du kan gå och glömma en BH i taxin? Jag tyckte precis att det var någon som ringde där. Det tror jag inte. Nej, det kanske det inte var, nej. Hörru du, Betty, ska vi inte ta lite frukost nu, va? Tror du verkligen att gamla fru Rydberg har en svart minimal BH? Nej, jag kan inte tänka mig. Jag är övertygad om att hon bär en av Arnbergs utmärkta korsetter. Och den här då? Mm? Den glömde någon kvar i din taxi igår kväll. Hur förklarar du det? Ja. Det kan väl ha varit någon annan, va? Jag är väl inte den enda kund som taxi Höganäs hade igår. Försök inte slingra det. Ja, men Petter lilla, tror du mig inte nu? Nu tycker jag att vi ska... Från och med idag så tror jag inte på någonting. Och det gäller särskilt dina nattliga sammanträden. Om du fortsättningsvis tänker träffa någon mer Rydberg så ska jag ta reda på om hon överhuvudtaget existerar. Jo, men Petter lilla... Försök inte prata bort saker. Så det går inte med mig. Jag ser nämligen på dig när du ljuger. Ja, visa bara hur ärlig jag är. Och i fortsättningen, även om du inte tänker ta det minsta hänsyn till mig, så tänk åtminstone på att du har en vuxen son. Ja, visst, ja, det hade jag glömt. Har du glömt det? Nej, jag har glömt att han kommer hem idag. Hur mycket klockan har kommit Stockholmståget? Om en timme. Så skyndar det mig frukost. Vad glad jag är att lille Glenn Anders kommer hem idag. Så liten är han faktiskt inte.
Du tycks faktiskt glömma att han är giftasvuxen och att vi borde hitta en lämplig fru åt honom. Ja, men bättre lilla, tror du inte att han kan göra det bättre själv? Han kanske redan har träffat någon trevlig liten pingla där uppe i Stockholm som du. Va? Äsch. Inte? Nej, så har jag inte alls tänkt med det. Han ska gifta sig med en lämplig flicka härifrån orten. Från Höganäs? Ja, jag ska nog hitta en lämplig fru åt honom. Du? Ja, ja, blir säkert ett bra val. Lita på det. Jaha, du. Jaha, du. Hejå. Det ska vara en ekonomisk och sykunnig och trogen tös. Som du? Ja. Om du vill veta det så har jag faktiskt redan en i kikaren. Alltså, jag håller på att spricka av nyfikenhet. Berätta nu. Vänt, när vi tittar! Nej! Glenn, hej, mamma! Hej! Hej! Oh, här är jag, farsan! Farsan! Tjenare, hörru du! Tjenare, tjenare! Hur fan kom du hit nu då? Jag kom hit? Ja! Ja. Jag flög! Nej. Jag flög? Ja, visst. Det var väl inte du som... Jo, visst. Vad som fan, hela vägen här bara bak. Hela vägen från Stockholm. Vad fan säger du? Får jag presentera min alldeles egna privata pilot. Fantastiskt det här! Får jag presentera fröken Wendela från Stockholm? Jaha. Min pappa. Nej, är det verkligen din pappa? Det tror jag inte, det måste vara en äldre bror. Den hon kan hon. Wendela då, ni överdriver. Ja. Och det här är min mamma. God dag. Nu vart ni förvånad va? Trodde förstås att det var hans lilla syster. Mamma, du var väl förtjusande av Wendela att flyga ner mig från Stockholm? Ja. Nej, men Glenn Anders, jag har umgått en hel del på sista tiden. Och ni känner ju min lilla pappsing från Bromma, Anders Sandrev. Anders Sandrev? Ja. Alltså, ni är dotter till biograf och filmkungen, Anders Sandrev? Mm. Det är min lilla pappsing det. Ja, men, och, vill ni inte sitta ner, rara fröken Sandrev? Man tackar, man tackar. Ja, är ni också inom filmen? Oh, nej, jag arbetar inte. Men lilla pappsingen, han arbetar från morgon till kväll. Och tjänar en förfärlig massa pengar. Och vad gör ni då? Oh, jag sätter sprätt på dem. Ja, men då har ni att göra, förstår jag. Sover ni aldrig? Mellan 5 och 12. Mm. Men ni får absolut inte tro att jag saknar intressen. Nej. Wendela, hon äger landets enda readrivna privatplan. En turboprop. Och så har hon Sveriges snyggaste sportbil. En Bugatti. Nej. Så har hon en oerhört stor och tjusig segelbåt också. En 12. Visst, vi vann andra pris i Sandhamnsregatten. Visst, och det kuligaste av allt. Det var att vi vann första pris
i buggtävlingen på Nalen. Oj, oj, kan du vara tyst? Jag sätter på skivspelaren här, hörni. It was an old man at his craft. When his number came up and he was gone with the draft. He's in the army now, a lone reveille. He's the boogie woogie bugle boy of Company B. He made his own bugle for his uncle Sam. He really brought him down because he couldn't jam. He never seemed to understand. He crossed the next in the cab, went out and drafted a band. And now the company jumped when he was reveille. He's the boogie woogie bugle boy of Company B. A toot, a toot, a tootly attitude. He loves the day to the bar. Company B. So when he plays boogie boogie bugle, he was busy as a bee. When he plays, he makes the company jump bait to the bar. He's a boogie woogie bugle boy of Company B. Do do da da do do da da do do. He goes today to the bar. He can blow a note if the bass and guitar is in with Amma. The company jump when he plays gravelly. He's a boogie woogie bugle boy of Company B. He boogie with him. He can't blow a note unless the bass and guitar are playing with him. He makes the company jump when he was family. He's the boogie woogie bugle boy of Company B. Att du ska stiga från Stockholm. En sån bugpolar hittar man inte så lätt. Nej, nu kom jag på en strålande idé. Nej. Jag skickar upp min man till er istället ett par tre veckor. Vad säger du om det, Julie lille? Tudljära, tudljära, tudljära. Sluta med det där tramset nu, va? Jag kanske får bjuda fröken Sandra på någonting. Åh, nej tack. Jag måste sticka till flygfältet och kolla min kärra. Jag vet inte hur jag kan lita på mekaniken här i Höganäs. Nej, just det. Och så har jag hyrt en svit på stadshotellet. Ja. Oh, så fröken tänker stanna länge? Ja, jag släpper inte Vendela i första taget. Nej, nej, fröken Sandra släpper vi verkligen inte nu. Nej. Nej, och så måste jag ju titta till pappas bio här i Höganäs. Mm. Och när ni nu ber mig så vänligt att stanna så stannar jag naturligtvis. Ja. Vi kanske får nöjt att se på liten, ja vad ska vi säga, liten chupé här ikväll. Vad snällt. Det blir vitkålssoppa. Vad gott. Med havregrynsgröt. Vad gott. Och som dessert matjessill och vaniljsås. Oh, vad spännande. Herregud, hon är ju allätare. Jaha, nej, men då ska jag ta och packa upp lite granna. Mm. Vad säger som ett dopp i sundet sen, Glenn lille? Sure, jag väntar på dig, baby. Ja, det är härligt. Herr Arnberg. Att en så tjusig kille som Glenn Anders ska ha en häftig farsa, det hade jag väntat mig. Men herr Arnberg! Jag menar, ni har överträffat mina järvaste förväntningar. Den satt fint. Men Vendela då? Jag får väl säga Vendela. But of course. Ja, för Arnberg, tjingeling då då. Adjö. Adjö, adjö. Tjingeling! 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 Vilken stilig kvinna. Ja, visst farsan, hon är en riktig liten läckerbit. Läckerbit? Vet du, jag tycker faktiskt... Alltså Julius, du blir ju överlycklig av lite smicker. Hur märker du inte att hon driver med dig? Vet du, nu är du hela... Mamma, pappa, han försöker bara vara snäll. Nu så ska du vara alldeles tyst, förstår du. Alltså, vad menar du med att komma hit flyga med den där pinuppen? Ja, det passar sig inte vet här jag i tycker Höganäs. Faktiskt att det är och du har ingen talan Anders... i dessa frågor. Tjingelingeling! Mamma,
Nu är du gammalmodig. Gammalmodig? Ja. Har du inte hört talas om kvinnans frigörelse? Kvinnans frigörelse? Nej, men så där är ju tjejerna i storstan. Det är inte så konstigt att Vendela gillar mig. Tjejerna tycker nämligen att jag är sexy. Sexy? Ja. Ett sånt språkbruk. Alltså, jag är chockad. Tänk att jag tror att du är kär i den där pinoppan. Kär? Ja. Men herregud, det är väl ingen som är kär nu för tiden. Men jag diggar henne, hon är snygg. Hon har kurvor. Ja, just det. Och du har ingenting med det här att göra. Mamma, hon är intressant. Hon har erfarenhet. Och snygga lår. Lår? Ja, hon är helt enkelt en kalaspingla. Kalaspingla? Jag undrar hur många kärleksaffärer hon har haft. Massor antagligen. Men det uppskattar väl du? Ja, jag tycker förlåt? Det. Nej, nej, det är inte bra. Det är inte bra det. Hon är en sån tjej som alla killar skulle vilja ha. Men så gillar hon mig. Ja. Nej, jag vet någon vad. Ska jag gifta mig någon gång? Då ska det vara med en kvinna som har erfarenhet. Det är de som blir de bästa fruarna. Tro mig. Nu går jag och klär av mig. Vad säger du, pojk? Jag kan väl inte bada i finkläderna heller. Nej. Jingling! Ja, jingling! Jingling! Ja, oh, vilken kille. En sån son du har. Nå, vad säger du? Nej, jag måste säga, jag tycker pojken har fullkomligt rätt. Nej, nu räcker det. Har du fullständigt tappat känsla för takt och ton? Inte nog med att ute på nätet och åker taxi. Ja, men du, kan vi sluta åka runt den där taxin nu, hörru? Och sen när det gäller Glenn Anders så tycker jag att det är bra med en flicka som fröken Sandre. Ja, du vet, som har lite erfarenhet, ha? Du menar inte på fullt allvar att du tänker ge bort vår enda son till pinoppa som har haft en massa kärleksaffärer? Ja, varför inte? Ja, men det är fullkomligt uteslutet. Jaha, ja. Dessutom skulle jag omkullkasta alla mina planer. Tänk om jag kunde få veta dina planer då? Kan du väl få? Ja, tack. Nej, jag vill inte ha någon billig pinoppa till svärdotter. Uh-huh. Jag vill ha en som förstår sig på Arnbergs korsetter. En intelligent, arbetsam, trogen och ekonomiskt sinnad kvinna. Som kan hjälpa Glenn Anders när han en gång ska ta över fabriken efter oss. Och vem skulle det vara då? Ha? Vår kamrer. Magda Munthe. Ja, just precis hon. Förstår att jag har aldrig träffat en kvinna med så stort ekonomiskt sinne som hon, förstår du? Hon ska hjälpa Glenn Anders. Hon ska bli min svärdotter. Magda Munthe. Just precis. Hör är min döda kropp! Men vad är det för fel på Magda Munthe? Och det frågar du! Ja? Du ser på 17 hur hon ser ut, va? Glenn Anders är 25 år yngre, herregud. Dessutom så är kvinnan kutrygg. Ja, visst är hon lite kutrygg. Ja, men det beror ju på att hon har ju suttit lutad över våra räkenskaper i alla år så här. Hon är ju närsynt. Nej, hennes glasögon är klädsamma. Ha! Fötterna går ju åt två håll. Ja, hon skevar lite. Skevar lite? Hon är väl ingen afrodite precis? Du, varenda söndag i 10 år har du kommit hem hit och proppat i sin middag utan haft en endast liten blomma med till dig. Det bevisar bara att hon är ekonomisk. Sapp! Tror du att en man någonsin skulle kunna bli kär i Magda Munthe? Ja, det tror jag i alla fall inte jag. Gud, vad du inskränkt! Inskränkt! Jag kan förstå att hon sån kan få en massa griller i huvudet. Griller i huvudet! Men att du skulle bara tycka jag... Skulle... Och god morgon, lilla Magda. Betty, ja? Här är ett brev som jag vill att du ska underteckna. Tack, tack. Utmärkt. Tack ska du ha. God dag, fröken Munter. Alltså, direktör Arnberg också här. Mm. God dag, herr direktör Arnberg. Ja, god dag, god dag, god dag. Det blev lite sent i natt, tror jag. Magda. Jag tror inte att direktör Arnberg vill höra talas om det just nu. Alltså, ursäkta då. Jo, Magda. Mm. Skulle du inte kunna tänka dig att vara lite mer älskvärd mot honom? Ja, men säg något vänligt. Har han födelsedag? Ja, säg något vänligt. Direktör Arnberg, ska man inte vara glad på sin födelsedag? Vad dillar fröken Munter då? Va? Jag fyller väl inte år idag inte? Vad är det för toka?
Jag fyller år den 4 maj. Magda Munter, du är en förskräcklig människa. Varför det då? Glad på sin födelsedag. Ja, men din man såg faktiskt inte glad ut. Men nu har vi viktigare saker att tala om. Så här skriver Sidenhuset från Stockholm. Med anledning av en leverans av busstollaren Graciela storlekarna 70A, 75B, 80C, 85D tillåter vi oss fråga hur gammal är din man egentligen? Men varför vid Sidenhuset vet jag det? Nej, vad har de med det att göra? Nej, så här skriver de. Är det i maj han fyller år? Magda! Nej, förlåt mig, nej. Så här skriver de tillåter vi oss Magda, nej. Nu låter vi affärerna vara, ser du. Jag ville tala med Magda om någonting helt annat. Mm. Vet Magda vem som kommit hem från Stockholm idag? Nej. Glenn Anders. Vem? Glenn Anders. Vår son. Det är så han. Ja. Lille Glenn Anders hemma igen. Ja. Mm. Vad var det frun ville? Ja, så liten är han faktiskt inte längre. Han är ganska stor nu. Han har blivit en riktig karakar. Uff då? Eller jag menar oj då. Han som var så liten. Ja. Tänk Magda, har ju nästan sett honom växa upp. Ja, visst har jag det. Ja. Lille Sven Anders, ja. Glenn Anders. Ja, just det, Glenn Anders. Ja. Vad var det frun ville? Och stilig är han också. Men nu har han varit i Stockholm och fått en massa griller i huvudet. Så nu tänker jag gifta bort honom. Ja, men då förstår jag. Alltså, nu vill du debutera bröllopet på vårt förlustbolag. Ja. Nej, Magda. Allting ska vara precis som det. Men Magda förstår, en dag så kommer jag med make dra oss tillbaka. Ja, då vill vi helt enkelt att Glenn Anders ska ta över efter oss. Ja, utmärkt. Kan jag gå nu då? Och du ska hjälpa honom. Ja. Men kommer din blivande svärdotter att gå med på det? Absolut. Ja, tack då. Nej, men förstår du inte, människa? Nej. Det är ju du som ska bli min svärdotter. Jaha. Ska jag? Just du! Ja, då säger vi väl det då. Ja. Ja, fast jag vet ju inte om det är så enkelt. Jag vet ju inte om han tycker om dig. Det gör han inte. Men varför säger du så? Jag har aldrig träffat någon karl som tyckte om mig. Jag förstår det inte. Som barn var jag riktigt söt, men det gick över. Nej, jag har ingen framgång hos Kara. Kan du förstå det, Betty? Ja. Va? Nej. Magda, jag ska tala om för dig vad det beror på. Ja, tack. Har du någon gång sett i en spegel? Ja, en gång. Då sprack den. Mm-hmm. Magda Munter, du är tråkig. Ja. Du är ingen spännande. Nej. Det står ingen glans omkring dig. Du förstår, Magda, mot herrar så måste man vara både galant och charmant. Den här till exempel kommer in i rummet så slår du blygt ner dina ögon så här. Och sen så tittar du upp. Och så ler du sedesamt mot honom. Jaha, Magda, res på dig. Ja, men du ska vända mot mig. Ja, nu gör vi så här. Nu låtsas vi att jag är en herre. Uff då. Kommer jag sakta emot dig. Och sen sträcker du fram din liljevita hand. Liljevita hand. Så alltså. Sen böjer jag mig ner och kysser den. Jaså. Människa, vad är det du har på handen? Bläck. Jag kunde inte veta att du skulle kyssa mig på handen. Puy! Så det är bättre nu. Ja, det är bättre. Det här då? Vad ska vi göra med ditt yttre? Magda, den där koftan har du haft sedan du började hos oss. Ja, det stämmer. Det är min lilla mormors mor som har stickat den. Knäpp upp den. Mm. Ja, så.
Så? Mm, nej, ta av den. Ta av den? Ja. Så då. Så. Ja. Ja, usch, den där också. Så där. Ja. Magda, ta av dig de där fåniga glasögonen också. Ta av mig glasögonen? Mm, mm. Ja, titta. Magda som har så vackra ögon. Ja. Nu tar vi av den här också. Åh, oh, jag är nästan naken. Jaha du, vad ska vi göra med håret då? Ja, det är inte mycket att göra åt dig. Ja, vi släpper ut det. Släpper ut det? Ja. Bra. Så. Så. Mm. Jasså. Mm. Ja, visst. Jaha. Magda, vad är det du luktar? Jo, det är naftalin. Ja du, den där kjolen då? Den ser ju för gräslig ut. Ja, den är lite grå, det är den. Mm. Man kanske kan vända den ut och in, va? Jasså, ja. Ja, bara det inte är någon som ser det, för det är rejligt. Jag gör det snabbt. Ja. Betty, titta, där kom glansen, va? Ja. Ja, Magda. Ja. Nu ser du i alla fall mycket mänskligare ut. Ja, ja. Och nu ska jag gå efter min son. Varför det? Varför det? Ja. Ja, men du måste ju prata med honom själv. Varför det? Ja, men du måste förklara för honom att du är beredd att hjälpa honom att leda Arnbergs korsetter. Usch, vad jobbigt. Du ska ju till och med tala om för honom att du är beredd att gifta dig med honom. Jag vet, jag blir så generad. Mod, Magda! Ja, mod! Hej där! Hej på dig. Vad är det Kajsa har där? Det är ju blommor. Jo, det ser jag ju. Den här är till Glenn Anders från Vindela Sandre. Och den här är till direktören. Skicka blommor till Karas. Mm. Lägg dem på bordet där. Jaha. Ja, så tar du ut frukostbrickan. Ja. Och så går du efter min son. Oh. Hon är inte lite fräck, den där Vindela Sandre. Vem är Vindela Sandre? Ska jag tala om för dig? Ja. Det är din rival. Så om inte du sköter dina kort, förstår du, så kommer hon att snappa åt sig Glenn Anders mitt framför näsan på dig. Ja, det är inte bra. Nej. Nej. Lycka till nu, Magda. Ja, tack snälla Betty. Tack. Du. Tack ska du ha. Ja. Men Betty, vänta. Jag är inte riktigt säker på att jag... Oh. Vilken fin bukett, den kostar minst 1,25. Ja, så fin. Ja, men Magda, det var länge sedan. Oh, vänta nu. God dagens. Vad är det med dig? Jag tänkte just säga... Vilka fina blommor. Ja, det var det jag tänkte säga. Ja. Ja. Är de till mig? Ja, det skulle jag tro. Ja. Vad rart av dig. Mm, ja. Glenn Anders, nu när vi står så här och... Ja, jag ser på dig och ja, du ser på mig och jag ser på dig och vi liksom ser på varandra, så vet jag inte vad jag ska säga. Mår du inte bra? Jo då, jag tänkte bara, alltså, jag ville bara ha så här. Varför tittar du så där konstigt? Om jag inte kände det så skulle jag nästan tro att du var förälskad i mig. Ja. Va? Förälskad var det. Det är det jag är. Just precis. Men Magda, jag... Nej, stoppa mig inte nu när jag äntligen har kommit igång. Glenn Anders, du kanske undrar över mitt förändrade. Men det var din mamma som vände kjolen ut och in. Men också mitt inre har vänt sig ut och in. Magda, nej, avbryt mig inte, för då tappar jag tråden. Glenn Anders, nu när jag såg det här så sa jag till mig själv. Här har man gått runt hela sitt liv som ungmö. Ja, håret har din mamma släppt ut. Så kommer jag att tänka på hur länge vi två har känt varandra och allt roligt vi har haft. Och jag kan hjälpa dig med korsetterna. Vill du gifta dig med mig? Om jag vill gifta mig med dig. Ja, tack. Ja.
Agda. Hur kan du komma på en sån idé? Nej. Magda, du är en söt och rar... Eller snäll och rar människa. Men att jag skulle gifta mig med dig... Du får inte ta illa upp, men det kan jag inte bara tänka mig. Nej, jag tänkte väl det. Ja, åldersskillnaden skulle jag inte bry mig om. Tvärtom. Om jag ska gifta mig någon gång, då... Då ska det vara med en kvinna som har varit med om mycket. En kvinna som alla män vill ha, inte bara jag. Kort sagt, hon ska vara någonting spännande. Det ska vara glans över henne. Du måste väl ändå medge att du är inte särskilt spännande. Ja. Eller nej, menar jag. Nej, spännande, inte alls spännande. Nej. Jag menar, jag tycker absolut att du ska gifta dig. För du skulle säkert bli en härlig maka. Ja. Och du hittar säkert en man som inte har så stora fodringar som jag har. Ja. Tjingeling. Nej, men. Tjingeling, snuttan. Fin du är. Åh, förlåt. Det här är Vendela Sandre från Stockholm. Det här är Magda Munter, vår kamrer. Angenämt. Ja, jag får väl säga detsamma. Men det tar emot. Titta, du har fått mina blommor, vad härligt. Magda lilla, skulle du vara gullig att ställa dem i vatten? Jaha, nej, nu ska vi gå bada lite. Ja. Hej då, Magda. Tjingeling. Tjingeling. Och titta vad jag har skaffat snuttisen. En badboll. Jajamensan. Nej, vad häftigt. Ja, just det. Den tål vatten också. Nej. Ja. Nå, Magda. Har du pratat med honom? Jag tror det. Ja. Hur gick det? Vad sa han? Han sa att det var en mycket bra idé och att jag absolut måste gifta mig. Sa han det? Ja. Men inte med honom. Varför inte det då? Nej, jag är inte spännande. Jag har inga erfarenheter och så har jag ingen sån här glans omkring mig. Det är bara kjolen. Det är naturligtvis den där billiga pinuppan som har skrytit om alla sina kärleksaffärer. Åh, Magda, det skulle ju du också ha gjort. Ja, det är fort gjort. Men vad menar du med det? Jag har aldrig haft några. Inga alls? Jo, jag hjälpte en blind bokhållare över gatan i Ängelholm en gång. Men annars inget. Inga alls? Nej. Det skulle man stoppa upp och ställa på ett museum. Jag är på ett museum, Betty. Magda, min vän, så lätt ger inte jag upp, ser du. Du ska bli min svärdotter. Han vill ju bara ha en kvinna som... Som har haft en massa kärleksaffärer. Ja, men gör honom så den glädjen. Va? Magda. Ja. Vi hittar på en kärlekshistoria åt dig. Va? Ja, du ska se vilken kvinna jag ska göra dig till. Du har alltså i åratal haft ett hemligt förhållande. Har jag? Ja, med en berömd man. Nej. Jo, det har du visst det. Hur vågar man fråga vem det skulle vara? Ja, men det vet jag inte. Nej, men det kommer han aldrig att tro på. Ja, men vi fabricerar bevis. Alltså, vad då för bevis? Ja, du vet, allt möjligt som fotografier och brev och kort och sånt där. Vad ska vi få dem ifrån? Har du ingen fantasi alls? Nej. Nu gör du så här. Nu går du ner till tobaksaffären på Storgatan. Där i skyltfönstret finns det massor med vykort. Nu köper du några stycken. Ska jag köpa vykort? Ja. Vilka som helst, sådana med grisar och tomtar och troll. Nej, på stiliga män, förstår du väl? Ja, du vet, på presidenter, berömda idrottsmän, skådespelare, sångare. Riktiga män ska det vara, Magda. Ja, det ska det vara, Betty. Ja. Det är konstigt, för bara en timme sen så har jag inte haft en tanke på att gifta mig. Nej. Jag menar, varför skulle jag det? Jag har ju min lilla hund och min grammofon. Ja. Men nu har du satt en grill i huvudet på mig. Så nu har jag faktiskt börjat vänja mig vid tanken. Ja. Och särskilt sen jag sett Glenn Anders. Ja. Så om jag absolut måste skaffa mig ett förhållande så går jag ner till tobaksaffären och köper ett. Betty, det här kommer att bli trevligt. Ja. Ja. Fasen också att jag skulle glömma snorken. Glenn Anders. Åh, tjejer, det här är det. Glenn Anders. Nej, det är så. Vi måste vi kan
Hej. Hallå, ja. Hallå där. Hur visste ni att jag hade kommit hem då? Ja, Kiki, så det kommer körande från flygplatsen. Mm, det var någon som berättade att du flugit från Stockholm med ett privatplan. Så nu måste vi få veta... Vem var den vackra kvinnliga piloten? Ja! Alltså, det har redan kommit ut. Ja, nu märker jag att jag är tillbaka i mitt gamla höga näs. Du, är du förlovad? Nej, icke sen icke. Nej, hon är bara en god vän som flög ner mig från Stockholm. Och det vill nog vi ska tro på. Hallå? Va? Alltså, blir nog bad eller? Är det hon? Stör jag? Nej, det är inte alls. Det här är Vendela Sandre från Stockholm. Där är Gittan. Hallå, ja. Kiki. Mimmi. Majsan. God dag. Babsan. Och så Blondie. Mm, Toodaloo. Ja, de verkar ju brinna av längtan att få lära känna dig. Ja, verkligen. Trevligt att träffas. Mycket. Är det första gången ni är i Höganäs? Jag tänker att det är det faktiskt. Jaha, vad roar man sig med i en sån här liten håla då? Det är mycket. Vi går på kondis. Ja, och så finns det bio. Och så går vi på konditori. Och bio. Det finns egentligen inte så mycket att roa sig med här. Vi arbetar mest. Arbetar. Och vad arbetar ni med då? Vi är direktör Arnbergs sydflickor. Vad gör ni här? In i sysalen med er. Vilken löjlig människa. Flickor! Skratta inte åt henne. Hon är mycket fin människa, duktig i sitt arbete.
Så, gå in och sy med nu. Hej då, Vendela! Singeling. Nå, vad säger du? Blir det något bad, eller? Jajamensan, vänta snuttisen, ska du få se vad jag har skaffat. Snuttisen? Mm. Kolla här! En snorkel! Jajamensan. Nej, vad exotiskt! Ja, visst är det. Så kan vi se en massa häftiga fiskar med mitt cyklop också. Har de guldfiskar här? Ja, jag tror det. Nu du Magda, ska det bli intressant att se vad du har hittat. Det var den bästa jag kunde få tag i, kostade en ryslig massa pengar. 30 euro styck. Ja. Ja, jag vet inte. Den här kanske. Ja. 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 Jaha, det här är Tage Lander. Honom kan du väl inte haft ihop det med? Varför inte det? Han är ju socialdemokrat, upp. Socialdemokrat hade jag ingen aning om. Nej. Då tar vi en annan då. Ja. Den här. Ja. Ja. Ja du, det är Gustav den andra Adolf. Gustav den andra Adolf, mm. Oh, han är fin, han är verkligen manlig och så ser han så barsk ut. Mm. Va? Men människan har varit död sedan 1632. Nej, det kan man inte se på honom. Ja, vad synd, för det var Gustav den andra Adolf som jag tyckte passade mig bäst. Ja, ja. Ja, oh, ja. Okej. Okay. Den här då. Ja. Han är lite späd men väldigt vacker. Ja, ja. Mm. Ja. Och någon kan det omöjligt ha haft ihop det med. Varför inte dig då? Ja, det är Anna-Lisa Eriksson utklädd till man i blåjackor. Ja, nej. Så, vad är det med dig då? Jaha. Ja, men har du inga fler? Nej. Är det du har där då? Nej, det är inget. Jag ser att du har ett till för att titta. Det är säkert inte bra. Jo då. Nej, det är säkert också socialdemokrat, kvinna, död och något annat tråkigt. Men det kan jag titta nu? Ja, lova att inte bli arg. Ja, lov. Ja, jag sa ju att det nog inte var bra. En så spännande karl du har hittat, va? Det är Frank Sinatra. Det är han bra. Han är fantastisk. Ja, jag tyckte nog att han inte var så dum. Vem sa du att det var? Frank Sinatra. Frank Sinatra, vem är det? Magda, vet du inte det? Nej. Går du aldrig på bio? Nej. Spelar du aldrig skivor? Jo. Ja, men det är ju han med samhällsrösten. Ja, så han? Oh, han har gjort många trevliga bitar. Jag kan några stycken av dem, till och med på det amerikanska språket. Ja, så ja. I left my heart in San Francisco och så vidare. Ja, ja jo, jo. Ja, alltså, han är definitivt inte min typ. Det vill jag understryka. Uh-huh. Men han kommer imponera på min son. Tror du det? Så honom tar vi. Ja. En sån berömd stjärna. Nej, det är inte klokt. Magda, har du aldrig sett honom på filmaffischer då? Inte vad jag kan minnas. Nej, men min son vet som sagt vem det är och det vet min man också. Och han skulle jag alltså haft ihop det med. Ja, men förhållandet tog slut. Aha. Och när ni skildes åt så gav han dig sitt fotografi. Nej, det var rart av honom. Vi måste skriva en dedikation eller någonting. Ja. Får jag låna kortet, ska du se här. Några kärleksfulla ömma ord med någon förvrängd stil. Ja. Du kan väl hjälpa till lite. Kanske något pervers. Något perverst? Nej, per streckvers. Ja. Du menar något poetiskt. Ja. Som till exempel. Ja. Jag vill sitta i ditt minne på en liten pinne. Ja. Herregud människa, vad du är tossig. Den här mannen har älskat dig lidelsefullt och vansinnigt och så ska du sitta där på en liten pinne. Alltså det passar inte. Nej. Men det här då? Ja. Lilla Magda, dig vill jag lura. Skicka här med min faktura. Ja. Lura faktura. Ja. Det blir bara värre och värre. Ja, då kan inte jag fler. Nej! Så här ska det naturligtvis stå. Nu ska du få höra. Ja. Du, Magda, du! Du ska bli min fru! Ja, det där får du nog inte Nobelpriset för. Nej. Försök om du kan bättre själv då. Kanske någon som rimmar på Frank? Ja! Du outsägligt älskade Frank. Jag älskar din eldiga stank. Nej, det var inte bra. Nej.
Med dig blir jag aldrig pank, va? Kamrer. Men Magda, vi har ju tänkt helt fel. Har vi? Det är han som har skrivit till dig. Nej, har han det? Nej, vi skiter i poesin. Jaså, ja. Ja, nej. Ja. Så, nu ska vi se här. Ja. Så här ska det naturligtvis stå. Ja. Till min älskade Magda. Till min älskade Magda. Som minne av heta. Som minne av heta. Oförglömliga stunder. Oförglömliga stunder. Din Frank. Din Frank! Ja, den köper vi! Vad jag är glad, kan jag få sjunga? Ja. Gud och Arthur får jag lov att presentera mig. Jag är munter och jag är kamrer. Ingen tidigare har velat belägra mig. Villa mig är det ingen som ser. Det är jag som ska se till att du blir intressant. Om min plan den är listig och smart. Du ska framstå sensuell, så glans och elegant. Och ditt bröllop ska stundas så snart. Tjumma vi blir livat i anverskorsvetter. Munter vi använder högsta poäng. Tjumma vi blir livat i anverskorsvetter. Snörlig och busliv i bröllopssäng. Tjumma vi blir livat i anverskorsvetter. Jubel och klang för att vi doppar en an. Tjumma vi blir livat i anverskorsvetter. Festen ska höras till en röka stan. Hurra och skåda i glas. Ha, ha, ha. Tjua lilla livet i anverskorsetten. Vi blir bara gitt i en flygande sträck. Tjua lilla livet i anverskorsetten. Snörning och busning och bröllopssäng. Kanske äntligen trots allt det ut i alla fall. Det blir dags att få komma till skott. Man får rent och dava med om stora känslosvall. Rajtan tajtan vad det ska bli gott. Jag har verkligen rätt att gratulera. Vad gör vi nu? Jo, förstår du. Nu förstår. Nu när min man kommer så ska du tappa kortet. Ja, du vet, bara om en händelse så där. Då kommer Julius, förstår du. Nyfiken som han är. Kasta sig över kortet och läsa dedikationen. Åh, jag blir skräckslagen. Ja, precis. Ja, du ska skrika någonting i stil med Jesus, himmel eller O. Jag tar O. Bra, Magda, bra, Magda. Och då ser du, då kommer Julius att nappa på kroken. Så går han direkt till Glenn Anders. Och du kommer bli en mycket intressant person. Och resten, det klarar jag. Oh, tack snälla. Du vet, du är fortfarande upptagen nej, där. Nej, så nej, ska nej, jag... kom du Julius lilla. Det är, vi är precis klara faktiskt. Ja, så, jaha, ja. Jag måste slänga kroken. Precis. Du är stunden kommer. Ja. Adjö då, direktör Arnberg. Adjö då, fröken Munter. Jo, det förstår vi att jag fick precis ett litet telegram här. Ha? Så att tyvärr måste adjö jag bege då, mig direktör till, Arnberg. Adjö då, fröken Munter. Så jag måste tyvärr bege mig för en liten kort middag. Kan ta några timmar, men jag är snart... Adjö då, direktör Arnberg. Adjö då, fröken Munter. Jo, som sagt, så att du behöver inte... Adjö då, direktör Arnberg. Vad fan tar du åt, människa? Jag har ju sagt adjö tre gånger redan. Magda, du tappar någonting där. Men vad är det, Magda? Du ser ju alldeles förskräckt ut. Ja, du tappar ett kort, ja. Ska jag ta upp det till dig också, eller? Åh, gud. Titta här, det är ju Frank Sinatra där.
Vem sa du? Den berömde sångaren, du vet, han med sammetsrösten. Titta. Får jag se? Åh, Betty lilla, jag ber dig. Nej, men det står ju skrivet någonting där nere. Ja, ja, det är en dedikation det, ja. En dedikation? Ja, ska vi se här. Till min älskade Magda, som minne av heta, oförglömliga stunder, din... Alltså, vad menas med detta? Är du en älskad Magda, Magda? Som har haft heta, oförglömliga stunder. Med Frank Sinatra. Alltså, ja... Jag är förstummad. Det må jag säga, fröken Munter, det hade jag aldrig trott om er. Jag är verkligen överraskad. Ja, alltså, inte för att jag vill lägga mig i Magdas privatliv. Men med ett sådant förflutet och har mage. Ja, Julius, du känner inte alls till det här. Men nej? Magda är faktiskt beredd att gifta sig med vår son. Nej, är det, ja, det är skamlöst! Fröken Munter, jag har en helt annan uppfattning än min fru. Enligt min mening så kan en kvinna gott ha vissa affärer före äktenskapet. Sa du före? Jag måste säga, ni har verkligen en god smak. En så spännande man som Frank Sinatra, så elegant och charmant. Och som han sjunger. Säg mig, fröken Munter, skulle jag kunna få låna det där kortet en stund? Så gärna så. Tusen tack. Tag emot dessa blommor. Tusen tack. Vi kanske ska försöka hitta en lämplig vas åt dem. Men det står från Vendela på blommorna. Ja, det är namnet på blomsteraffären. Ah! Ja, vi lyckades! Ah, ja, nu gäller det att sprida ut det här så fort som möjligt. Kajsa! Vad är det nu, frun? Kom, Kajsa, ska du föra. Man aldrig får vara inte fel. Kan Kajsa bevara en hemlighet? Ja, självklart, fru. Är det viktigt att ingen ska få reda på det här heller? Absolut, fru. Vi ska hålla till ett litet förlovningskalas. Förlovningskalas? Ja, mellan Glenn Anders och Magda Munter. Va? Alltså, Glenn Anders och Magda Munter? Och nu vill jag att Kajsa börjar med förberedelserna. Jaha, ja visst, fru. Nu är det viktigt, som jag sa, ingen ska få reda på det här. Mina läppar är och förseglade, frun. Jo, jo. Om en stund är ute i hela Höganäs. Hallå! Lyssna! Det är förlovning på gång mellan Glenn Anders och Magda Munter. Har ni hört så galet det? Hallå, lyssna! Farsan, vad är det du snackar om? Skulle Magda och... Det är omöjligt. Lyssna, här ska du få se. Hon råkar tappa det här fotografiet, så... Ja, det är han. Det är faktiskt han. Ja, ja, visst är det han. Men att Magda och han... Lyssna på mig. När en man skriver, titta. Till min älskade Magda som minne av heta, oförglömliga stunder. Då är det tydligt nog. Ja, du kanske har rätt. Ja, visst har jag rätt. Men du, Glenn Anders... Vore inte det där någonting för dig? Frank Sinatra? Magda! Jaha. Ja, ja, ja. Va? Jo, jo, tjingeling! Nej, vad ska jag... Jo, visst, tjingeling! Till min älskade Magda som minne av heta, oförglömliga stunder. Din Frank. Nej, vad gulligt.
Tjejer! Tjejer, kom hit! Vad är det? Kom hit, ni ska få se någonting. Skynda er! Ja, men skynda er då! Hallå! Tjejer! Har det hänt något? Ja, ni känner till Frank Sinatra, va? Han med samhällsrösten. Åh, oh, ja visst, det är klart! Ja, ah, det går att filma honom på Saga. Ja, men ja! Tidlös kärlek. Ja, men kan han är underbar! Ja, men vet ni om det? Hörrni, tjejer! Hallå! Kan ni tänka er att Magda Munter har varit hans älskarinna? Magda Munter? Nej, dra mig på en liten vagn! Det var det dummaste jag har hört. Inte alls. Tänk att jag tycker att Magda Munter är både ett stiligt och tjusigt fruntimmer. Ja, ja, om ni inte tror mig så har jag det här svart på vitt. Till min älskade Magda, som minne av heta... Nej, oförglömliga stunder. Din Frank. Åh, oh, så romantiskt. Ja, men det är otroligt. Nej, men varför det? Men det kanske hände när Magda var sin moster i Amerika. Ja, just det. Ja, tjejer, vad vet vi egentligen om Magda? Ingenting. Men att en man som han... Ja, som alla kvinnor avgudar. Vad skulle ha haft ett förhållande med... Magda Munter! Ja, men tjejer, det är omöjligt. Ja, det är omöjligt! Tyst! Aj! Jag får en sån gräslig huvudvärk när ni skriker på det där viset. Usch, usch, usch. Ursäkta mig, tjejer. Men jag har alltid tyckt att Magda varit en mycket intressant och spännande person. När en så berömd man som Frank Sinatra älskat henne så... Så vet han nog vad han gör. Ja, just det. Ja, du har nog rätt. Ja. Nej, ja, egentligen så är nog Magda riktigt charmig. Ja, riktigt, riktigt intressant. Mm. Riktigt spännande. Ja. Dia måste nog gå nu. Jag följer med dig. Jag Glenn Anders, alltså det är här du är. Du, Glenn Anders. Vad står du fortfarande kvar där med kortet? Ja. Va? Jag kan inte smälta det här med Magda och Frank Sinatra. Nej, det är inte fantastiskt. Ja, det är mycket fantastiskt att annars. Jag menar... Psst, där är hon. Hon är inte så kutryggig som jag trodde. Och fötterna, de är inte alls lika skeva som alla säger. Visst har hon börjat klä sig lite bättre också. Ah. Ursäkta, fröken Munter. Eller får vi kanske säga Magda? Ja, ja. Jag har ju glömt att be dig att komma äta middag hos oss imorgon. Är det söndag redan imorgon? Nej, men vi är alltid så glada att se dig hemma hos oss. Ja, vi trivs i ditt sällskap, Magda. Ja, vad trevligt. Det är aldrig tråkigt när du är med. Jag ser inte det. Nej, min moster i Amerika sa alltid att jag var riktigt spjud. Alltså! Vad har du gjort med håret, Magda? Det ser annorlunda ut. Nej, inget särskilt. Nej, jag håller med Glenn Anders. Du har stil, Magda. Diskret, men charmig. Ja, mycket charmig. Man kan förstå att alla kararna då bara faller för dig. Nej, gör de. Ja, ligger där som hjälplösa offer. Du, var då någonstans? Och ditt underbara leende. Ja. Eldiga temperament. Ja. Gjorde du illa dig? Det är okej. Men Magda, du är en riktig toppensnäcka ju. Ja, alltså menar du mig? Ja. Min älskade lilla Magda. Men, så trevligt! Du gör mig pigg och ung. Jag som förut var trög och tung. Du får min kropp att spritta till och göra sånt jag innerst inne vill. Du får min stela kropp att plötsligt göra skutt och hopp. Du gör att jag vill sjunga ut och dansa utan slut. Du och jag, vi passar så bra för varann. Du och jag, jag är duktig och du är grann. Du gör mig pigg och ung. Du är min egen hjärtekung. Så dansa och sjung och sväng runt mig och svinga med svung. Och när jag står och ser på dig
så vet jag inte vad du ser hos mig. Men du gör mig pigg och ung. Du tänder mitt begär och jag vill ha dig nu och här. Du vänder allting upp och ner, och när jag ser dig vill jag se dig mer. Du har förvirrat mig. Nu svar du tant, nu är du tjej. Ja, allt känns annorlunda nu, och allt jag ser är du. Du och jag, vi passar så bra för varann. Du och jag är duktig och jag är grann. Allt det som gällde nyss är borta helt nu, är en kyss. En het kyss från dig är det bästa jag kan tänka mig. Och när du står och ser på mig, så vet jag inte vad jag ser hos dig. Men du gör mig lycklig. Du gör mig lycklig. Och jag vill vara hos dig. Jag har inte insett det förrän nu. Vad det är. Vilken fantastisk kvinna du är. En drömkvinna för alla män. Nej, det var väl att ta i. Magda. Ja, det är jag. Vill du bli min? Ja, kan jag kanske tänka mig. Ja, men då förlovar vi oss. Hoppsan. Här och nu. Okej. Ja. Julius, vad är det som pågår? Ja, du kan aldrig gissa, kom Betty. Ja, ja, kom, kom, ja, kom. Så ställer du det här. Ja, så ställer jag mig här. Så ställer jag mig här. Så, ja. Vi har förlovat oss. Men, det är sant! Men vilken överraskning! Va? Oh! Sådär har vi gjort. Nej. Åh, oh, Magda. Förlovningslyckan formligen lyser ögonen på en. Mamma. Mamma. Oj, oj, oj. Det här är den lyckligaste dagen i hela mitt liv. Ja, våran också. Men det här måste ju vi fira. Ja, min champagne. Jag ska med Kajsa korka upp några flaskor. Kajsa! Champagne, så trevligt har jag aldrig druckit. Nej, alltså? Nej, ja, dubbla lite. Ja. Ja. Kan vi få vara i fri lite? Jaha. Oj, då, jaha. Ja, här kommer lilla jag. Ja, titta, där kommer väl lilla du, ja. Oh, jaså, det är den där. Ja. Jaha, ja, där har vi fröken Sandrev också. Ni kommer alldeles lagom. Jaså, lagom? Till vad då? Till förlovningen. Mm. Nej, förlovningen? Ja. Mellan vem då? Mellan vår son och vår kamrer. Va? Har du gått och förlovat dig? Ja, då har han. Skål på dig. Skål. Skål på dig. Och jag som körde honom ända från Stockholm i mitt reaplan. Grannas, är du förlovad? Ja, det är jag. Lycka till! Tackar, tackar. Hur visste ni det här? Ha, det är ju inte hela Kullabygden. Är det? Kära vänner, jag har ett förslag. Ja. Vad säger ni om att vi går på biografen Saga ikväll och ser den nya filmen med Frank Sinatra? Ja! Ja! Det är en jättebra idé, bara inte slutsång. Ja, men det är alldeles säkert. Jaha, men den biten tar jag hand om. Jag har ju vissa förbindelser. Det har Magda också vissa förbindelser. Ja. För du följer väl med? Jag vet inte, det är lite pinsamt för mig. För min skull. Ja, okej, då får jag åtminstone se hur han ser ut. Va? Va? Ja, alltså nu för tiden. Ja, ja, ja. Men Magda, kan du inte berätta om första gången när du träffar Frank Sinatra? Första gången när jag träffar Frank Sinatra? Jo, visst kan jag det. Kommer ihåg, jag kom seglande där till Amerika och såg hela denna fantastiska triumfbåge. Det var underbart. Och nu kommer minnena, nu kommer de. Så jag gick där på gatan och plötsligt så står Frank Sinatra där mitt framför mig. Minnen, vilka underbara minnen. Där Frankie Boy, oj,
riktig gräslig typ ställer sig mitt framför mig. Jag ber honom att ge sig av, men typen vägrar flytta sig. Då springer plötsligt fram sin arma ut från baren där. Det finner slag i luften och ropar skriker intervall och frankestorm. Men typen faller, sedan tar han mig i sina armar, bär mig till sin Chevrolet. Och vad som hände där, jag tror inte vi går in på det. Sen följde jag med Frank och han, tog med från mig till Alaska. Moster blev förbaskad, och då fick jag åka, och då fick jag åka, och då fick jag åka hem. Nej, det här var det misslyckat. Hejsan! Va? Champagne! Ja, ja, ja. Flickor. Sinatra, Sinatra, en riktig idol. Sinatra, Sinatra, en frihetssymbol. Vem av dem på scenen kan mäta sig med Sinatra, Sinatra, en ouppnåelig dröm. En kille med snille sångarnas kung, så smidig och smart och evigt ung. Liten och satt, egentligen ful, maffiavän och inte så kul. Men Sinatra, för alla och kaffe finns till publiken, publiken. Vi på scenen tänker pusta ut. Publiken, publiken, vi ses om ett tag. Hoppas ni är nöjda överlag. Vänta på oss så kommer vi strax. Vi säger till sig när det är dags. Men publiken, publik, finns det kaffe med doppa och annat gott att dricka? Och när vi syns om cirka 20 minuter, då har det gått en vecka här på scenen. Tjingeling! Din underbara blick, sensuella röst, det är med världens kik. Du vet, då vill jag vara där hos dig. Ditt underbara smile, ditt snygga läckra kål, din annorlunda style. Du vet, då vill jag vara där hos dig. Du är lockande och häftig, tung och het, men ändå mörka hår, ditt intensiva sätt och sättet när du går. Du vet, då vill jag vara där hos dig. Åh, då vill jag vara där hos dig. Thank you.
men nu det här... Det är ju en förstoring. Va, en förstoring? Ja, av idolporträttet. Jaha, ja, ja. Jag tänkte överraska Magda lite. Den ska få en hedersplats i vårt lilla hem. Jaha, du, och vad har du gjort nu då, va? Ja, färgat håret. Vad fräckt, den är alldeles svart. Ja, du ser riktigt farlig ut. Precis som Frank Sinatra, va? Det är faktiskt riktigt snyggt det där. Tycker du det? Ja. Du är ju riktigt stilig, du. Tänk att ha en sån fru. Jag är en som har haft ihop det med en sån berömdhet. Som Frank Sinatra. Ja, vi är så stolta över dig, Glenn Anders. Tackar. En underbar trädvaror, en hus som du kom med. Putsat, blockat, fina kläd och manikyrat reglat. En oförfalskad charm och i sexa bil som blir det. Se vad det blir ett problem om jag inte faller på det. Men jag är bra, tack för kaffet, här är jag. Kostar mera längre en oförfalskad charm och i sexa blir som min. Det får du med ett problem om jag inte faller på läppen. Jag är bra, tack för kaffet, här är jag. Här är jag, här är jag. Stajlar och bra, tack för kaffet, här är jag. Här är jag, här är jag. Stajlar och bra, tack för kaffet. Helt enkelt jättesnygg. Ja, jättesnygg. Ja, du är läcker. Bara med för älskade. Kur. Kur. Mig är det min sanning som bryr sig om. Hej på dig, du. Kan inte jag också få en kram? Okej. Numera så kramar jag vem som helst. Kram på dig, direktören! Nej, direktören! Nu ska inte vi störa längre! Nej, direktören, det håller inte! Vi måste ju låta törtenöverna vara i fred, fattar du väl? Ja, jag vill bara titta lite. Ja, men titt, får du titta? Kom titta, nu, titta. Ja, tjingeling! Tjingeling! Ja, hej då! Säg mig, Magda. Märker du inget särskilt? Nej. Ser du inte att jag är annorlunda? Nej. Titta noga nu. Är det något med näsan? Nej. Öronen? Nej. Nej, nu ser jag. Du går som jag gjorde förr. Jag har ju färgat håret. Nej, har du? Ja, det är precis som han. Vem? Som Frankie Boy. Alltså han, ja. Och du vet det där kortet som du fick av honom förut? Ja. Jag har låtit förstora det. Och det har du gjort för min skull. Ja, för din skull. Ja, nej, nu tycker jag att det är strunta i det här därför att det är lite pinsamt för mig, förstår du? Därför att min kärleksaffär med Frank Sinatra är slut. En gång för alla, så låt oss inte tala mer om den saken. Som du vill. Ja. Jag måste få fråga dig en sak. Ja. Varför tog det slut mellan dig och Frank? Ja, alltså, det var han som tyckte att vi skulle... jag sa till honom att vi borde... Han ville att vi skulle fråga din mamma. Min mamma? Ja, hon vet mer om det än jag. Vad vet min mamma om det? Jag har biktat mig för henne under kyskhetslöfte. Tysthetslöfte. Säg mig... Öppet och ärligt. Ja.
Känner du ingenting för honom längre? Det är som jag aldrig har träffat honom. Lilla pluttigumma. Pluttigubbe. Plutti. Ja, här ska det kurras. Ja, tack. Kurr. Glenn Anders. Ja. Inte där, därför att där är jag väldigt killig. Är du kille där också? Nej, inte lika mycket. Nej, där går det bra. Hejsan, mamma. Hejsan. Ja, har ni märkt att jag börjar hosta när jag kommer? Det är jättebra, mamma. Fortsätt med det. Ja. Vill du något särskilt? Ja, faktiskt. Jag ville tala med Magda om det går bra. Fast det är en rum. Jaha. Ja, jag ska gå. Mm-hmm. Även om det är svårt. Ja, visst är det det. Ja. Hej då på en stund, Pluttan. Ja, hej då, Pluttan. Jag är lycklig! Ja. Alltså, Magda, alltså, jag måste ju gratulera dig. Det är din förvandling. Ja. Ja, men håret är alldeles förtjusande. Ja, det är rött. Och Magda, tänk att vi lyckades i alla fall. Ja. Men Glenn Anders, han har ju fallit som en fura. Ja. Och Julius, han är jättenöjd. Slutet gott, allting gott. Halleluja. Vad är det här? Ja, det är Glenn Anders som har förstorat älskaren. Jaha du, tänk om de visste att det är jag som har skrivit den där dedikationen. Ja. Just så säger jag bara. Men nu gäller det att börja planera bröllopet också. Ja. Det gäller att smida medan hjärnet är varmt. Ja. Aj! Vilken sån gräslig huvudvärk. Ja, du får gå och lägga huvudet. Jag får nog göra det, förstår du? Ja, usch, jag har en sån gräslig huvudvärk. Ja, sov nu ordentligt, Betty lilla, för det behöver du. Jaha, så var vi med henne. Nu är det min tur. Ska vi se vad det är för nummer till stadshotellet? 12066. Va? 12066. Vadå, 12066? Numret till stadshotellet, var det inte det direktören behövde? Jo, just det. Jag har en affärsbekant som bor där. Åh, är det den där Rydberg? Ja, just det. Rydberg, ja. Vill direktören ha ett gott råd? Vadå, ja? Lägg ner den där Rydberg. Alltså? Frun har genomskådat Rydberg för länge sedan. Har hon? Ja, jag kan inte lita på Rydberg. Inte? Nej. Säg istället Mrs. Gardner. Mrs. Gardner? Mm, ett vattentätt alibi. Ursäkta mig, Magda, men nu förstår jag inte riktigt. Jag förstår, direktören. Ja. När jag i förmiddags var sovförsörskan så satt jag stolen bredvid Esther på stadshotellet. Ja, ja, ja. Då berättade hon för mig att de hade fått dit en amerikansk dam som gäst, en Mrs. Gardner. Och trots att Mrs. Gardner hade fått sviten på andra våningen, rum nummer 12, så var hon inte nöjd. Och hennes man skulle visst också komma senare. Ja, det var en himla röra, sa Esther. Jaha. Förstår inte direktören? Nej. Mrs. Gardner, rum nummer 12, ett vattentätt alibi. Ja. Magda, du imponerar på mig. Om frun skulle undersöka saken så finns hon ju verkligen Mrs. Gardner, rum nummer 12. Ja, men jippie, du är ett geni! Hur ska jag kunna tacka dig? Hur tror du att man ska kunna vila sig när du för ett sånt liv? Förlåt, Betty lilla, det var bara jag och Magda här som glädde oss åt kärlekens underbara vägar. Vägar? Ja, vi pratar om förlovningen alltså, Glenn Anders och Magda. Yes, nej, jaha. Nu ska jag nog ta och ge mig av. Jaha, ja. Ska du också förlova dig? Vadå? Nej, jag har en liten affärsmiddag ikväll bara. Jaha, så du ska ut på dina nattliga sammanträden igen? Ja, just det. Det kan nog tyvärr bli lite sent, men jag är snart tillbaka. Ja. Är du så dum så du tror att jag tror på dina nattliga sammanträden? Betty, du sårar mig. Tror du inte att jag förstått vem den där Rydberg är? Jag ska inte träffa den där Rydberg. Nej, jag ska du träffa den här gången då. Ja, om du absolut måste veta det så är det vår representant i England, Mrs. Gardner. Jaså du, och den här Mrs. Gardner. Hur ser hon ut? Ja, ser ut och ser ut. Hon är kort. Kort. Och tjock. Tjock. Och så har hon ben. Ben. Ja, två. Två. Och hår. Hår.
Krulligt. Rött. Det är alltså en liten kort tjock dam, förstår du, med krulligt rött hår och en oerhörd sån här, vad ska man säga, galoshaka. Vår representant i England. Ja, just det. Så hör man dåligt vad hon säger också, för att fruktansvärt överbett. Har hon överbett? Ja, när hon äter en smörgås och mos på så... Ja, hon får bara i såsen då. Jasså du, jaha. Hörde du, var bor den där, Mrs. Gardner? Stadshotellet, rum nummer 14. 12. Vad vet Magda om det här? Ja. Mm? Nej, jag vet. Så det här ska jag kontrollera. En människa går och dricker ett glas vatten eller någonting. Så. Hallå ja, är det Butchern? Jag går då till Vranberg. Ja, det är jag med korsetterna. Eller rättare sagt, det är min man som har korsetterna. Det är jag som är fru. Nej, inte till korsetterna, till mannen. Ja. Jo, jag måste få fråga. Bor den Mrs. Gardner hos er på rum nummer 12? Va? Kommer ni i morse? Jaha. Nej, tack, tack. Då återkommer jag. Tack, tack, tack. Du ska inte tro att jag tror på det bara för att du för en gångs skull talar sanning. Nej, jag tror inte på någonting. Nu ska jag gå och göra mig i ordning. Där gjorde lilla Betty bort sig. Tjingeling. Fasansfullt. Fasansfullt. Läs. Vad är det som har hänt? Ja, det är slut. Läs. Var? Här. Var? Men Betty, snälla. Ja, men kan du stå stilla då? Höganäs Folkets Park har lyckats engagera den berömde sångaren och skådespelaren Frank Sinatra. Frank Sinatra. Som just nu gör en bejublad turné i Sverige. Sverige. Att göra en extra konsert i Höganäs. Höganäs. Biljetter säljs på Högstrands tobaksaffär på Gruvtorget. Men, vad gör vi nu? Jag är strax tillbaka. Nej, vad ska du göra då? Ska bara packa några små saker i en resväska. Kan du ta reda på när nattåget går till Amerika? Varför det? Jag utvandrar till moster i Jamestown. Magda, nu lugnar du ner dig. Oh, det ska du säga. I en hel vecka har jag inte gjort annat än pratat om min affär med Frank Sinatra. Och så kommer han hit. Om han får veta det får han, kanske han redan har. Att vi hittar på allsammans. Jag utvandrar till moster i Jamestown. Svara då, människa. Men vänta nu här. Tänk om det är han. Det är klart att det inte är han. Hur kan du veta det? Det är inte han, säger jag. Svara nu. Hallå. Vem är det? Högstrands tobaksaffär. Och goddag, Högstrand. Ja, jo, vi har just läst det, ja. Nej, det menar ni inte. Folk stormar tobaksaffären. Gruvtorget är svart av folk. Alltså? Jaså, jaha, ja. De tänker sätta dit en fåtölj till mig på första bänk. Oh. Ja, tack då, Högstrand. Och farväl. Ja. Har du någon tågtidtabell? Aj, aj, jag är innanför dörren. Usch. Zombie!
fasligt hopp och liv och skutt och skutt och dans. Har du inte sett? Frank Sinatra är i Höganäs. Vad säger du? Ja, vi har sett honom på Stadshotellets balkong. Han såg ut precis som på filmen. Jo, det är. Han är så snygg. Ja, och det står hundratals människor på Stadshotellet. Jo, och vi ska gå till folkparken allihopa. Ja, och det ska bli jättespännande. Ja, ja. Ja, men ska inte ni följa med? Ja, men det är klart. Magda, vi måste ju beställa biljetter med detsamma. Jag måste nog tyvärr tacka nej. 8:35 över Islöv. Ja, ni förstår att Magda mår inte riktigt bra. Nej. Nej. Eller va? Va? Nej, jo, jag har plötsligt fått illamående här och ångestkänslor där. Och när jag blundar så svartnar det för ögonen. Byte i Teckomatorp. Och när jag går så vill inte fötterna följa mig. Kom nu snälla fötter, vi ska till Islöv. Ja, se, nej, se. Jag tyckte jag kan inte gå så här. Det går inte. Det tar för lång tid jag kan inte. Snälla hjälp oss. Hjälp mig. Jag kan inte. Nej, det är värt att du följer med. Så konstigt som du går. Jag som hade glatt mig så för att träffa honom. Ja, men det passar väl inte. Du som är förlovad med henne. Jag är väl en modern människa, mamma. Ja, vi ska i alla fall gå. Ja. Ja, vi måste skynda oss, vi ska ha biljetter. Ah, herregud, jag måste ju också träffa henne. Sovvagn medföljer ej. Åh, vad jag är sömnig. Du ser hur medtagen du ser ut. Ja, nu ser jag det också. Du kanske är lite blek. Du får gå vila en stund. Ska se till att du får en magnesyl här. Jag känner mig så dålig. Jaså? Jag är så dålig, så dålig, så dålig. Ja. Tack snälla ni för att ni kan hjälpa mig på detta sätt. Ni är så starka och trygga. Snälla någon, kan ni ta ut mig härifrån? Oj, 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 stackars, stackars lilla Magda. Oj, oj, oj. Nu vart jag också väldigt dålig. Fru Arnberg! Fröken Sandre, varför skaffar du oss den här? Nej, men jag ville bara gratulera fru Arnberg. Jag har väl läst tidningen? Ja, visst. Tänk väl att jag har det. Jag har det. Nej, nej, jag är tyvärr lite upptagen just nu. Jag förstår att ni tänker flyga tillbaka, så ja. Får jag önska er en trevlig resa? Nej, det tänker jag inte alls. Inte det? Nej. Aj! Jag fick en sån gräslig huvudvärk. Skratta bäst som skratta sist. Till min älskade Magda. Värsta sätt. Nej, men är det inte Ava Gardner? Yes, I'm Ava Gardner. Och vem är ni? Oh. Vendela Sandre. Dotter till den stora, stora filmkungen, Anders Sandrew. Ja, vi träffades på Bernsalong i lördags efter Franks konsert på Kina teatern. Oh, Vendela. Mm. Och vad gör ni i en sån här hola? Oh. En liten utflykt bara. Jag flög ner husets unge herre. Men ni själv, vad gör ni här? Jag menar, känner ni den här familjen? No, not at all. Men portieren at the hotel sa att det var en lady härifrån som hade ringt och sökt mig. Han visste inte vad det gällde för hon hade lagt på luren. Och det är very strange, mycket konstigt, för jag känner verkligen nobody här in Håganäs. Jag förstår. Jaha, så ni är resla som är det Frank Sinatra? Yeah, och honom vågar man inte släppa ut ensam. Man vet aldrig vad han hittar på. He's just too hot in his pants, you know. Ja, man har ju läst tidningen. Yeah, these damn newspapers. Ja, det är en fruktansvärd turné som Frank gör i Swedens folkparker. Allt är bara katastrofi. Häromdagen hade vi för exempel 22 personer i en hola som heter Finnsbang. 22 people, ja, I mean. Ja, alltså jag läste det. Yeah. Men det konstiga är att plötsligt så får Frank ett otroligt anbud från Håganäs Folkets Park. Hur har de råd att betala ett sånt jättehonorar till Frankie? Ja, det var inte billigt. What? Oh, nej, jag tror bara det är så att Frank är alldeles speciellt populär just här i Höganäs. Ja, yeah, du tycker så. Folk är som galna när vi visar oss på gatan. De stirrar på oss och tisslar och tasslar. Och i varje butiksfönster sitter det en bild på Frankie. Och inte bara där. Nej, men vi har den här också.
Really? Mm-hmm. Oh, en jätteförstoring, men det är ju fantastic. Och till och med en dedikation. A dedication? Till min älskade Magda som minne av hete Ofo. What? Vad menas med det här? Med den där karn får man den ene kallduschen efter den andra. Han är inte klok med alla brudar. He's the horniest man in the world. Damn det... you, Frankie, jag blir så förbannad. Dear Miss Gardner, take it easy. Take it easy. Och det ska ni säga. Vet ni någonting om det här? Ja, det skulle man kunna säga. Och inte bara jag, hela Höganäs surrar utav rykten. Jag blir crazy! Satans jävla förbannade kar! Vem är den där Magda? Hon heter Miss Munter. Miss Munter? Miss Magda Munter och är kamrer på Arnbergs korsetter. Kamrer? Money. Ah, nu begriper jag. Där har vi förklaringen till jättehonoraret. Dear Vendela, do me a favor, please. Do me a favor? Gör mig en tjänst! Ja. Go to the Stadshotel och säg åt Frankie att komma hit. Men berätta inte vad det rör sig om, okej? Okej, det gör jag gärna. Mer än gärna. Good. You and I, Ava. Chingeling. Chingeling? Ja, hej då. Oh, see you later, hurry up. Till min älskade Magda. Det här, det ska du få äta upp. Och den där Magda, henne ska jag klasa ögonen ur. I'm gonna scratch her eyes out. God dag. Vem är... Hello. Hello. I'm Ava Gardner. Ava? Ava? Gardner? Nej, men så dum. Ja, alltså, ni är Ava Gardner från Stadshotellet. Yes. Jaha. Ni vill tala med mig? Ja. Nej. Nej, det har jag ingen aning om. Ni? Varför stirrar ni på mig sådär? Ja, min man har beskrivit er helt annorlunda. Mycket rödare, mycket rundare och mycket kortare. Er man? Honom jag inte känner. Ni inte känner direktör Arnberg? No. Han med korsetterna! Jag känner ingen man med korsetter! Nej, det var väl konstigt då. Varför sökte ni mig? Så bra att du kom, så bra att du kom. Vet du vem det här är? Nej, jag har inget program. Vem är det? Ja. Det... Ja, det är Mrs. Gardner. Vem sa du att det var? Ja, vår engelska representant. Mrs. Gardner från Stadshotellet. Miss. Förlåt? I'm a miss, not Mrs. Sörde, så kan det gå. Oj, alltså, det är ni. I'm Ava Gardner. Oh, så ni har redan kommit. Jag trodde Miss Gardner var en liten tjock person, ja. Ja, just det. Gud vad du har magrat. Och vad lång du har blivit. Excuse me, vem pratar ni om här? Åh, det måste vara så här att Mrs. Gardner inte hade tid att komma. Inte sant, utan istället skicka sin dotter Miss Gardner. Nej, vad kul att se dig. Och hur mår mamma? Va? Har hon fortfarande kvar sin galopphocka? Mam dog för 20 år sedan. Nej, då måste hon vara död nu. Vad bra att du kom då. Julius! Ja, vänner, jag ska bara bort på en liten middag strax tillbaka. Ja, vänner. Du förstår, det är någon här som vill träffa dig. Jaha. Ursäkta mig, direktör Arnberg. Vem har jag nöjt att tala med? Du har nöjt att tala med Miss Gardner från Stadshotellet.
Men vad har förändrat sig? Nej, sörre, nu får det vara nog här, förstår du? Inte nog med att man ska... Ursäkta mig, Miss Gardner, att vi får bevittna detta pinsamma uppträde. No problem, det är mycket underhållande. Ursäkta mig. Aj! Vilken sån gräslig huvudvärk. Och vi två, vi ska talas vid senare. Oj, oj, oj. Ni vill träffa mig? Vad? Nej, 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 nej. Jag ville träffa en liten tjock tant med rött hår och överbett. Hallå! Men det är säkert bara ett litet missförstånd och det är inte ert fel. No. Men när jag nu får träffa er så kanske ni kan ordna så jag får träffa er kamrer också. Jag har hört så mycket om henne. Ja, ja visst, det går alldeles utmärkt. Hon är här, förstår ni så. Fan, hon var här nyss. Vad vill ni henne? Vi har en gemensam bekant, so to say. Ja, så har ni. Ja, men då blir Magda glad. Magda! Magda! Ja, vad är det nu då? Ja, det är någon som vill tala med dig här. Måste du skrika hela tiden? Mm? Jag blir aldrig av med min huvudvärk om du håller på det där viset. Förlåt Betty, jag var bara tvungen att ropa på Magda här. Ursäkta mig. Men det var jättefint att du kom för jag ska bara ta och kila. Ja, ja. Var ska du någonstans då? Ja, jag har den här affärsmiddagen ikväll. Ja visst, ja. Med Miss Gardner och hon står ju här. Men du Betty... Ingen men! Nu går du byter om igen, Julius lille. Ja, men jag tror... No! Att... Ja, ursäkta min skada. Jag är ledsen för det där. Jag lägger... Det är det! Jag är ledsen, men jag har ju faktiskt glömt att presentera min kamrer, Miss Munter. Ja, så, Miss Munter. Det är ni. Ja, det är jag. Jag har hört en hel del om er. Hur är det möjligt? Det ryktas att ni är en jävel på karar. Ja, folk överdriver. Ja, det var förr i världen det. Nej, det är Magda förlovade med min son. Ja, det. Ja. Det sägs att ni har haft ihop det med en berömd stjärna, a real movie star. Ja, haft ihop det, det är för mycket sagt. Ja. Han lär ju vara mycket snygg. Ja, jag ser smak. Oj, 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 det har Magda alltid haft. Ja, jag kan inte förstå hur det här kan intressera er. Jag känner nämligen herrn i fråga. Personligen. Mm. Ja, hon känner honom bara ytligt. Jo ja, bara utanpå. Aha! Ja, alltså utanpå är för mycket sagt. Jag känner honom inte alls, jag bara sett honom på kort. Hello! There! Vad ger det rätt att fråga ut oss på det här viset? Jag är Frank Sinatras festmo. Jaha, ja. Gud som har väl barn och kär, sätter mig som liten är. Hur hänger det ihop med this dedication? Jag känner jag no, äntligen, men i herrarnas närvaro om jag får be. Jo, vilka herrar då? Frank Sinatra kan nämligen vara här any minute. Any minute. När är det? När som helst. Kommer han hit? Jag vill att ni två träffas. Han kanske redan är här. Ett ögonblick. Nu finns det ingen räddning mer. Jag är bortgjord i hela Höganäs. Och vem kan jag tacka för det? Lugna ner dig nu, Magda. Då ser du till att ett vykort blir livslevande. Sen låter du vykortets fästmö komma hit och ge sig på mig. Miss Gardner har väl inte jag hittat på. Hon har ju uppstått utav sig själv. Varför skulle jag välja just Miss Gardner? Skrik inte, Magda. Till och med en mask skriker när man trampar på den. Jag levde ett lyckligt liv. Jag var så nöjd. Jag hade min lilla hund och min grammofon. Och så kommer du och vänder kjolen ut och in. Och tonar mitt hår och gör mig att älskarinna och skaffar mig ett förhållande. Magda. Jag är ett förhållande som fått följder. Fast det inte var något förhållande. Inte ens det lilla nöjet har jag haft. De kommer. Då går vi ut i häcken. Ja. Vendela. Vendela, please. Vendela, stop a minute.
Alltså, kan du vara så vänlig och förklara för mig vad jag gör här? Ja, du kommer in rusande till mig på mitt hotellrum. Du drar iväg mig utan att berätta vart vi ska. Alltså, hade du inte varit så snygg, Vendela, så hade jag never följt med. You're really a beauty, baby. Men nu vill jag faktiskt veta, where am I? Ja, var är jag någonstans? Hos Arnbergs korsetter. Korsetter? Mm. Det här är direktör Arnbergs villa. Oh. Och det här är fabriken. Well, honey, this is not Las Vegas exactly. Ja, du sa till mig att Eva skulle vara här. Alltså, hon sa att hon skulle vänta här. Kan du då vara så vänlig och förklara för mig vad hon vill? Please tell me. Nej, det kan jag tyvärr inte. Jag har lovat att inte säga något. Okay, then I leave. Leave? Ja, jag pyser! Oh, nej, snälla Frankie! Frankie, pys inte! Men kan du då vara vänlig och förklara för mig vad detta är för någonting? Okej okay då. Mm. Det är väl bäst att du inte är helt oförberedd när du får träffa din Ava. Det är nämligen en väldigt pinsam historia. Pinsam? Mm-hmm. Nu börjar det bli verkligen intressant här. Oh! Och hon tror nämligen att du har att du har haft ihop det med en brud här i Höganäs. Det var roligt. Skulle jag ha varit tillsammans med en brud här i Höganäs? Ja. Alltså Eva är ju helt crazy. Var har hon fått en sån idé ifrån? Ja, men hela Höganäs talar ju om det. Hela Höganäs talar om det. Då är det ju inte så många. Alltså nu vill jag faktiskt veta, vad är det för dam som jag skulle ha varit tillsammans med? En viss Miss Magda Munter. Munter. Det lät ju cool. Alltså Eva är helt crazy. Var har hon fått en sån idé ifrån? Men hon har sett ett foto av dig med en komprimenterande dedikation. From me? Ja. What do you say den där damen hette? Miss Magda Munter. Magda, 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 Magda. No, that was not Magda. Nej, någon munter har jag never haft. But this dedication, den skulle jag vilja se. Det ska du få. Den har vi här borta. Till min älskade Magda som minne av hete oförglömning. Det där var fräck du. Det har jag never skrivit. Inte? Honey, it's a fake! Ja, det är en förfalskning! Yes. Lilla Magda ville väl göra sig intressant. Ja, det vill ju alla damer. Förstår, Vendela. Alla girls är som tokiga i mig. They are just crazy about me. Ja! Nej, men du har nog rätt! Nej, men lilla Magda visste ju säkert att Glenn Anders var tänd på mig. Yeah. Och för att bräda mig så måste hon skaffa sig själv ett intressant förflutet. Och vad är mer intressant än en världskändis? Yeah. Och så valde hon dig. Ja, man tackar och bockar. Det här är ju perfekt! Nu har Glenn Andersson en liten ask. Ask who? Ingenting. No. Stop a minute. Vendela, lille. Du ska hjälpa mig. Uh-huh. Men du måste hålla masken. Uh-huh. Inte ett ord till en levande sol. Sol? Själ. Aha. Uh-huh. Eva får inte ana att jag vet om hennes misstankar, so you must be quiet. Huh? Ja, det betyder knipkäft. Lilla Magda ska få lära sig en läxa. Oh, she's gonna learn a lesson. Och Eva ska få sig en avhyvling så att hon förglömmer sin idiotiska svartsjuka. Her stupid jealousy. Vi, lilla pudding, vi pyser. Nu säger jag sanningen. Nej, Magda, vänta med det. Ser du, nu gäller det att vara fiffiga. Ja, det hjälper oss inte. Ja, då känner du inte mig. Det är just det jag gör. Nu ska du kunna rädda mig och den här knipan. Frank Sinatra kan vara när som helst. Ja, men vänta, så ska du få se mig. Så får du bara höger. Ja. Höger bakom buskarna. Och sen ja. Det har hänt något väldigt obehagligt. Va? Vadå, morsan? Varsågod, sitt. Vad är det? Varsågod och sitt! Nu ska vi ta det väldigt lugnt här. Frank Sinatra kan vara här vilket ögonblick som helst. Kommer han hit? Sitt! Oss? Ja, kan ni tänka er med sin fästmö.
Är han förlovad? Ja, just det. Kan ni tänka er. Ja, den sitter i alla fall. Mm. Titta så trevligt det blev. Ja, just det. Ja, ja. Och kan ni gissa med vem? Jo, det där avagarden som du har dragit hit. Hon har hållit kortet med delegationen och på så sätt fått reda på att Frank och Magda... Men så pinsamt! Sitt, Julius! Ja, jag vet. Ser du vad du har sett till med? Ja! Ja. Det... Och nu tänker den där avagarden ställa Frank Sinatra ansikte mot lilla Magda. Men lilla Magda kommer naturligtvis att säga att nej, den där mannen känner jag inte alls. Och Frank Sinatra kommer naturligtvis också att säga att nej, den där kvinnan har jag aldrig träffat. Tror du inte det, Magdalena? Det kommer han säkert att säga. Ja, du får naturligtvis låtsas som om du hade träffat honom. Ja, det blir inte svårt. Nej. Ja, så är den lilla saken i världen. Ja. Och ni två där bort i soffan? Ni får absolut inte avslöja någonting. Nej. Har ni situationen helt klar för er? Snart, kan du ta det lite lugnt? Eva! Kan du förklara för mig vad jag gör här? Det ska du få veta. Excuse me om jag tränger mig på igen. Men det här rör sig om en affär där två människors liv står på spel. Det är nu mitt ena. Miss Magda Munter. Yes. Ni har tidigare gett mig ert ord på att ni alls inte haft någon förbindelse med denna herre. But... Jag förklarar här med högtidligt. Jag känner honom inte. Jag har aldrig träffat honom förut. Magda, förnekar du mig? Va? Va? Men tänker du inte mer på alla de heta, oförglömliga stunder vi haft tillsammans, min älskade Magda? Betty, vad är nu det här? Alltså sant. Ja, det är sant. Eva, stöt bort mig, döda mig, kill me! Men jag kan ingenting annat. Hon är mitt livs stora kärlek. Jag trodde branden var släckt i mitt hjärta. Men nu när jag återsett dig, min älskade, ja, då flammar allt sammans upp igen. Du, min ende, vill du bli min igen och älskade Magda? Herregud, människa, har du haft ihop det med honom? Ja, det är mycket möjligt. Men jag kan inte komma ihåg det. Kanske har det hänt när jag var smuster i Jamestown. Varför är du så kall, min älskade? Ja, det är lite kyligt. Så kyss mig. Hallå där! Hörru, Magda, det är min fest. I don't care! Det bryr jag mig inte om. Nu håller jag Magda. Jag håller dig, Magda. Och jag släpper dig aldrig, never, aldrig igen. Mamma, ska jag behöva tåla sånt där? Nej, vet du vad? Glenander, släpp! Ja, man går in nu. Men han kan inte hålla på. Nej, jag vet. Kom, man, du går in. Ja, kom ut, så. Det har man sett upp till, va? Falskt sjunger också. Ja, det är sant, så. No, thank you! Mellan oss är allt slut, Frank. Vi känner varandra inte mer. Och dig, Magda Munter. Dig ska jag skjuta! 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 Jag skulle ha tagit Gustav den andra Adolf istället. Don't be sad, honey. I got you under my skin. I got you deep in the heart of me. 'Cause now you're gonna sing with Frank Sinatra. And I need a wish. Jag är farlig, jag skulle komma av mig. Ja, det är inte klokt alltså. Nu klarar han av mig också. Jag får en kick av kamrer. Där ring och klän är känslan i mina ben. Yeah.
oss chansen, jag och du. 'Cause I get a kick out of you. Låt mig tänka en stund, låt mig känna en stund. Jag tror snart jag har glömt vem jag var. When you're smiling, when you're smiling, the whole world smiles with you. When you're laughing, when you're laughing, the whole world laughs with you. But when you're crying, you bring down the rain. So stop that sighing, be happy again. 'Cause when you're smiling, when you're smiling, the whole world smiles with you. Ta det lugnt och dämpa ner, slappna av, kom ner på jorden. Var och en till sitt, du har ditt och här har jag mitt. Ja, men du är världsberömd och grann, jag är munter men bara din ande. Var och en till sitt, du har ditt och här har jag mitt. Hela mig, du måste ta hela mig. Dela ej, det är fel att skala. Jag är ej, din privata potatis. Kära barn, inget är gratis. All of me, why don't you take all of me? Can't you see, I'm not good without you. Took the part that once was my heart, so why not take all of me? Come fly me, baby, flyr, come fly me, baby. Du är mitt rus, mina ögons ljus, vi kan flyga till Bombay. Frank! Fly me, baby. Frank! Kom fly me, baby. Jag flyr med dig, vi flyger till Peru. Bara jag och du. Jag flyr med dig, jag svävar redan nu. Jag kan bli barnslig, jag kan bli trygg, jag kan bli ensam, bitter och stygg. Men allt beror på dig. Nej, för du är en sån. Jag kan bli trasang, jag kan bli kung. Bördan den bär jag lätt eller tung. Allt beror på dig. När dagen är slut, jag skyndar mig ut. Du, jag ilar till min blå himmel. Där vägen tar slut, du, där björfinken knut. Du, bortom my blue heaven. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see if spring is like on Jupiter and Mars. It's only a paper moon, laying over the comfort scene. But it wouldn't be make-believing, you'd believe in me. Regnet faller ner, det är pengar från himlen. Ser du mörka moln, det är pengar från himlen. Jag brukar gå med min hund ner hos stranden en stund. Sedan hem till jag blund, dagen efter. But when you're smiling, shut up, smile. She gets too hungry for dinner at 8. She loves the theater but never comes late. She'd never bother people she'd hate. That's why the lady is a tramp. Can you be quiet, Magda? That's why the lady, that's why the lady. That's why the lady is a tramp. Vad fan kan det tramp? Goodbye, Magadam Munter. Frank, Frank Sinatra. Magda, I said goodbye. Thank you. Vilken skandal! Om det inte bara hade stått i tidningen! Det är klart, vad kan man vänta som en sån? En taskspelare
Och jag, min idiot som var stolt över att Magda hade haft ett förhållande med honom. Ta det lugnt nu bara. Ta det lugnt! Det här är inte bra för Ahnbergs korsetter! Det spelar ingen roll, så jag är orolig för Magda. Ja, ja. Den där Evergarden är nog inte att leka med. Nej, kanske inte. Jag trodde bara att hon skojade när hon sa att hon skulle skjuta Magda. Va? Sa hon att hon skulle skjuta Magda? Vadå? Nej, nej, inte skjuta. Hon sa tjuta, förstår du? Hon skulle börja tjuta! Jaha, och här står du och skriker som vanligt. Alltså, nu måste jag ta på den där Miss Gardner innan det händer något. Bara inte händer Magda något. Nej, det tror jag inte. Tänk att jag tror bara Miss Gardner skojade när hon sa att hon skulle skjuta Magda. Va? Sa hon att hon skulle skjuta nej, Magda? Nej, hon sa tjuta. Men mamma, nu får mig låna upp det här och ta bort Glenn Anders härifrån. Ja, ja. Hörru du, jag har några bord på Stadshotellet sedan en vecka tillbaka. Ja, det är bokat och färdigt. Det är bara att gå in på trevligt. Jättefina Julius, Julius, du går ingenstans. Nej då, du går upp i din son på rummet så ska jag ordna det här precis som jag brukar. Ja, precis som du brukar. Mm. Kom nu. Men sa hon skjuta eller tjuta? Tjuta! Inte skjuta! Nej, skjuta! Va? Nej, tjuta sa man! Skjuta! Ja! Jesus, en sån röra. Men... Magda, vad är det här? Ja, jag har packat. Magda, kom och sätt dig. Magda, nu lugnar du ner dig. Mm. Måste tänka igenom det här, förstår du. Det har jag gjort, men det hjälpte inte. Jag är fortfarande väldigt deprimerad. Och lite rädd. Magda, du ska inte vara rädd. Det här ska jag ordna. Tro mig. Ja, jag har gett upp. Jag tror på allt. Om någon kommer och sa att Snuddas var mitt oäkta barn så skulle jag tro dig nu. Magda, tack gode Gud att du lever. Lever. Älskade Magda. Jag har länge frågat mig själv vad som är rätt. Och vad som är orätt. Och jag har med ett blödande hjärta. Kämpat mig fram till ett beslut. Nu har du ringen tillbaka. Jo, det tar aldrig slut. Frank var före mig i ditt liv. Han har större rätt till dig än vad jag har. Vad är det där för fjollerier? Mamma! Måtte du vid hans sida finna den lycka som inte jag kunnat ge dig. Sluta och tjuta, annars börjar jag också. Magda, du måste vara stark. Som jag. Lev väl. Betty, det var en jävla bra idé du fick. Ja. Sluta och tjuta nu, Magda. Ser du? Nu går jag till Frank Sinatra. Frank Sinatra? Ahnbergs korsettfabrik ska inte gå till helvete för den jävla gubbens skull. Hallå, lilla Magda. Nu börjar det igen. Är det så man tar emot sin älskade som man tillbringar heta, oförglömliga stunder med? Sådana är kvinnorna. Först bedårar de oss. Sedan har vi gett upp allt för deras skull så känner de oss inte längre. Oh, snälla lille gode Frank, förlåt mig. Men det vore bekvämt för dig, va, Magda? Du har förstört mitt goda rykte. Du har komprometterat mig inför hela världen. The whole world, Magda! Yes! Tycker du sådant ska ske ostraffet? Förlåt mig. Finns bara en enda utväg. Jag säger. Du måste gifta dig med mig.
Och låt oss på nytt återuppleva alla de heta oförglömliga stunder vi haft tillsammans. Min älskade Magda. Oh yes, thank you. Bara det inte kommer någon. Nu, Frank. Frank Sinatra, kan du vara snäll och ta lite längre ner? Där är det precis lagom. Hallå, hallå. Aha! Missförstå inte det här. Här finns inget att missförstå. Nu ska vi ta det väldigt lugnt. Eva, låt henne vara. Eva! I'm gonna scratch her eyes out. She don't know who she's playing with. Who are you laughing at? Vem skrattar du? Or don't push me too far. Oh, Eva, I'm such a fool. If you weren't so cute, I wouldn't be with you either. Are you kidding me? Driver du med mig? Listen to me, Eva. If I really wanted to be otrogen, do you think I would go for something like that? So you still förnekar it? It's a drugstore picture, honey. I never skrev det. What? Please, turn around. Look at the hand style. Yeah? Det är ju inte din hand style, no. Congratulations, Eva. You won a box of chocolate. Yeah, but you didn't behöva to throw yourself on top of henne. Eva! Someone has to cure that jealousy of yours. Yeah. Frank, I... Frank, I... Eva, you really put your foot in your mouth this time. Frankie boy. Eva. Oh, Frankie. Ooh, Eva. Oh, Frank. Stop! What? Magda, listener. Magda? Nu tar vi och lurar henne. Så du överger mig alltså? Det är slut mellan oss. Slut för evigt! Eva. Kan mitt felsteget aldrig repareras? No! Jag kommer aldrig, never, ta på en man. Är det ditt sista slutgiltiga svar? Jag vill aldrig se dig mer! Eva! Eva, lyssna på mig! Goodbye! Eva! Goodbye! Eva! Farewell! Ja, nu har min kvinna övergivit mig för din skull, Eva. Magda. Nu måste du gifta dig med mig. You have to marry me. Vad är det med dig? Det är väl ändå inte så tokigt. Du är väl en ganska snygg killen? Jo, ja. Alldeles för snygg för mig. Alltså, då gifter vi oss. Men det går inte. Se på mig, jag är väl ingenting att ha. En maläten kamrer från Höganäs med sliten kofta. Men jag vill gifta mig med dig. Vad förbarmande. But I want to marry you, Magda. Nej. Bara se på mina ben, de är både skiva och krumma. Och så går jag utåt med fötterna. Och se så kutrygg jag är. Vi kommer bli väldigt happy, du och jag. Och jag stoppar sjunga. Nej, du får inte stoppa sjunga. Vad ska publiken säga om svenska folkparkerna? Du som är världsberömd, du kan få vem du vill. Du kan få Greta Garbo, Signe Hasso, Sickan Karlsson, Anna-Lisa Eriksson. Du kan till och med få Git Gay. Jag vill inte ha Git Gay. Den enda som jag verkligen vill ha, hon älskade Magda, det är Eva Gardner. Så du vill inte ha mig? Tack snälla lille gode Frank. Frankie boy, din lilla buse. Ja, liten buse. Hej du. Hej på dig. Oh, thank you and goodbye. Och nu är slutet här. Och det är dags att
att sammanfatta för mig. Vad ska jag säga? Ska jag nu gråta eller skratta? Jag blev ju inte gift. Han stack iväg från mig, Glenn Anders. Och jag och Frankie Boy, det gick åt fanders. Sena nätter.